Bra Elina! Här kan man bläddra mellan olika. Här är auto white balance. Så att det gulnade i sen, ser du det? Ja. Jag går... Och när den stannar där, då är jag nöjd. Och sen så klickar bort den så. Nu kommer den. Lägg leende på isen, ska jag tro att man träffar. Och det är ju då man träffar den. Nu är först 5, nu 50. Lite 100. Det var bättre. 350. 500. First up, 1000. 1000. 1500. 1500.